Hej och hjärtligt välkomna hit till Öresundshuset och Malmö stads seminarium. Vi ska bli bäst i världen på digitalisering. Hur gör vi det tillsammans? Jag heter Elin Häggberg och jag är journalist och teknikbloggare. Jag driver en blogg som heter Teknifik och en podcast som heter Teknikens under. Och det jag försöker göra är att prata om teknik till människor som... Jag brukar kalla dem för vanlisar, alltså de som kanske inte ser sig som så intresserade av teknik, som tycker att det här med digitalisering kan vara lite svårt och jobbigt. För jag tänker att teknik och digitala tjänster, det är ju någonting som vi alla är en del av idag. Det är någonting som alla måste kunna ta del av, och då funkar det ju inte att vissa står vid sidan av och känner att det här är ingenting för mig. Utan alla måste få en möjlighet att få en enklare och roligare digital vardag. För vi lever ju idag i en värld av väldigt snabb förändring. Innovation och digital utveckling går i en rasande fart. Och samtidigt så kan det vara svårt för oss som medborgare att verkligen förstå hur digitaliseringen påverkar oss i vår vardag och hur den kommer att göra våra liv bättre. Kommer robotar ta våra jobb? Vem får ta del av datan som jag genererar? Hur kan jag lita på att artificiell intelligens jobbar för mig som medborgare och mina intressen? I regeringens digitaliseringsstrategi så står det att det övergripande målet är att Sverige ska bli bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Men vi har också idag en del utmaningar vad gäller lagstiftning, regelverk. Digitalisering kan hjälpa oss att möta framtidens utmaningar, nå klimatmålen, stärka demokratin. Och möjligheterna finns där. Men hur ska vi ta vara på dem på bästa sätt? Och hur bygger vi broar mellan näringsliv, myndigheter, kommuner? Och hur kommer vi ta framåt tillsammans? Det är det vi ska ägna oss åt att prata om idag. Och jag ska också berätta att det här är arrangemanget livesänds. Det spelas in, fotograferas och livesänds. Så bilder och inspelat material, citat för att det publiceras i efterhand på Öresundshusets olika kanaler. Så alla är medvetna om det, och vill man inte vara med i det så får man helt enkelt försöka hålla sig lite vid sidan av. Och strax så ska jag bjuda upp en panel med riktigt skarpa personer som ska prata om de här frågorna. Det är Anna Eriksson, generaldirektör på DIGG, Sveriges nya myndighet för digital förvaltning. De drog igång 1 september 2018, så det är väldigt spännande. Vi ska ha med Anna Fällender som är grundare av AI Sustainability Center. De jobbar för att skapa en världsledande tvärvetenskaplig hubb för att jobba med ansvarsfull utveckling av artificiell intelligens. Och sen så ska jag bjuda upp redan nu Maria Stellinger Ernblad som är digitaliseringschef på Malmö stad. Du kan få ställa dig här bredvid mig. Som bland annat jobbar med att stärka demokratin, öka inkluderingen och skapa tillgänglig service genom digitalisering i Malmö. Välkommen upp! Ja. Om en stund så kommer ju Anders Ygeman, våran energi- och digitaliseringsminister, komma hit och berätta om regeringens satsningar och prioriteringar. Men kan du berätta, hur liksom ser arbetet ut i Malmö stad? Vad är det ni jobbar för? Ja, men man kan väl säga så här att Malmö, om några decennier så är vi en 500 000-stad. Det ställer extrema utmaningar på vår välfärdsleverans, och det gör det redan idag. Och vi delar också de här utmaningarna med många andra offentliga institutioner. Det kommer krävas mer välfärd till fler människor, i bästa fall med samma pengar, i sämsta fall med mindre pengar än vad vi har idag. Och det ställer väldigt stora krav på oss som välfärdsleverantörer. Vad vi försöker göra i Malmö, det är att vi försöker koppla digitaliseringen till det vi vill i det stora hela. Så att den förstärker det som vi vill uppnå med hur det ska vara och leva och verka i Malmö. Vi satsar jättemycket på hållbarhet, både på social hållbarhet och när det gäller miljöfrågor. Och det försöker vi också lyfta in i vårt digitaliseringsarbete. Vi vill helt enkelt se hur kan vår teknik göra oss mer medmänskliga. Vi vill inte satsa på bara teknik, utan vi vill använda det för att frigöra de mänskliga resurserna. Digitalisering, brukar jag säga, det är en lagsport. Det kan man få säga så här i VM-tider. Och vi behöver bli lite mer offensiva än vad vi är idag. Vi kan inte bara backa hem, för då kommer vi aldrig klara den här matchen. Vi försöker leva som vi lär, med att jobba tillsammans med andra människor, tillsammans med näringslivet, tillsammans med akademin, och vara nyfikna på vad andra gör. Några exempel är att vi arbetar med en ny stadsdel i Segerpark, och då tittar vi på hur kan man jobba med delningsekonomi
hur jobbar vi tillsammans med byggherrarna för att bygga framtidens stadsdel. Vi jobbar också tillsammans med AI Sustainability Center för att titta på vad är det för etiska frågor vi måste ta ställning till redan från början när vi börjar titta på detta. Hur får vi med oss medarbetarna, cheferna i organisationen så att inte det här upplevs som någonting, som du sa, något annorlunda, något konstigt, någonting som kommer ta våra jobb, utan som faktiskt hjälper oss att leverera bättre service och automatisera processer som vi egentligen inte vill jobba med för att de inte är värdeskapande. Vi jobbar också, försöker jobba tillsammans med kommunerna i Skåne men också med storstäderna Göteborg och Stockholm. Och när vi skulle göra en upphandling med RPA-teknik för automatiserade processer så valde vi att göra det tillsammans med Lunds kommun. Och det gav definitivt mer smak, så sånt tänker vi göra mer av. Vi får bättre underlag, vi kan också dela erfarenheter med varandra över gränserna, vilket också driver vår innovationsförmåga. För vi är lite grann fast i våra gamla hjulspår när vi jobbar på. Vi behöver ju saker i Malmö också, liksom andra kommuner och andra offentliga aktörer för att kunna driva det här ännu bättre och ta ännu fler kliv framåt. Och vi behöver helt enkelt gemensamma standarder och moderna regelverk för att vi ska kunna använda data på det sättet som vi vill, för att kunna ge bättre beslutsunderlag och för att kunna använda det här till medborgarnas bästa. Investeringarna i infrastruktur som görs i Sverige är väldigt splittrade. Vi är många som behöver göra investeringar. Det är staten, det är vi i kommunerna, det är näringslivet. Men det framstår som ganska splittrat det vi håller på med. Vi gör saker parallellt. Vi fokuserar inte alltid på det som skulle kunna ge bäst effekter. Och där behöver vi faktiskt en nationell aktör som kommer in och pekar ut riktningen. Också tar fram vissa ramverk och regelverk. Så att de investeringar vi gör tillsammans verkligen driver mot det vi vill uppnå. Och vi vill vara med i den här utvecklingen i Malmö stad på olika sätt. Tillsammans med näringsliv, tillsammans med akademi, tillsammans med andra partners. Vi deltar i olika Vinnova-projekt och annat för att kunna jobba strukturerat tillsammans. Vi deltar i Sharing Cities där vi delar erfarenheter med andra städer. Och vi är också beredda att ställa upp som testbädd på olika sätt om det är så att man från nationellt håll vill testa nya vägar och se, är detta något nytt sätt vi skulle kunna jobba? Kan vi testa? Vad händer om vi förändrar regelverket? Där vill vi gärna kliva in och göra den typen av verksamhet i Malmö stad. Antingen vi själva eller tillsammans med andra städer i Sverige för att se i praktiken vad som händer när vi testar nya sätt att arbeta. Vad vill vi med vår digitalisering i Malmö stad? Jo, men det handlar om det här att frigöra det mänskliga. Och vår framtidsvision någonstans, det är att vi i Malmö har gått in i nästa stadium av digitaliseringen. Och då möjliggör vi att vi gör rätt saker. Och både ur ett samhällsperspektiv men också ur ett individperspektiv. För rätt använd så kan faktiskt den här tekniken möjliggöra för alla att leva ett godare liv. För många av de här verktygen vi har kan faktiskt kompensera för saker som vi kanske lite till mans har svårt att slutföra själva. Och det gäller ju både inom äldreomsorg, inom skola och annat, där vi liksom kan hitta vägar för att förstärka alla individer i samhället på ett sätt som vi faktiskt inte haft möjlighet att göra tidigare. Men för att vi ska lyckas om igen, vi måste ha gemensamma ramverk, gemensamma regler. Och det krävs ett modigt ledarskap på alla nivåer, på nationell nivå, likväl som chefen som jobbar inom äldreomsorgen och så vidare. Och det måste vi hjälpas åt att stärka det ledarskapet så att vi vågar misslyckas, vi vågar testa saker. Vi kan ingjuta mod i våra medarbetare så att de också kan vara medskapande i det nya vi ska göra. Och så krävs det då den här moderna juridiken. Och i vissa fall kanske det krävs regelförändringar, i andra fall kanske det krävs en annan tillämpning. Men det krävs också av oss som lokal aktör att vi vågar utmana vissa regelverk där det inte är helt klart hur det ser ut. Och också att vi använder de möjligheter som finns, att vi utforskar dem. Det finns möjligheter till innovationsupphandling och annat. Det gäller också för oss att inte gå i samma gamla hjulspår utan våga utvidga den här ramen och vara med och göra det. Och lyckas vi med det så tror jag att digitaliseringen kan hjälpa oss att skapa en ny sorts välfärd.
Otroligt spännande att höra. Maria, du ska stå kvar. Ja. Vi kommer ju att nu få höra från då regeringens sida. Hur kommer man prioritera? Vad är satsningarna framåt när det gäller att nå den här ambitionen att bli bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter? Ska vi se hur du känner för det du får höra? Absolut. Yes. Så medans Anders Ygeman får på sig en mikrofon här, ska vi se om vi är redo. Då säger jag hjärtligt välkommen till våran energi- och digitaliseringsminister Anders Ygeman. Varmt välkommen hit. Hej. Hallå. Är ni pigga? Vad bra. Vi ska vara bäst i världen och ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Men vi ska också, och vi ska bli världens första fossilfria välfärdsnation. Jag tror att de här två målsättningarna hänger ihop. Men om vi tar tätpositionen i digitaliseringen så ligger vi ju i toppen. Det måste vi säga. När EU granskar digitaliseringen i ett brett index, 20-talet olika komponenter, då kommer vi tvåa i år. Vi kom fyra förra året och etta året innan. Så vi går åt rätt håll då igen. Och vi ser att alla länder går framåt ganska bra. Så att det är inte så att vi ligger still, utan vi går framåt bra. Kanske bland de som går framåt bäst. Men de andra länderna går också framåt. Det säger att om vi ska klara den här målsättningen, om vi ska vara längst fram, då måste vi fortsätta springa snabbt. Då tror jag också att det är lätt som regering att slå sig för bröstet. Vi är bra, vi är näst bäst i världen, vi är tredje mest i världen. Men vi måste också våga analysera vad vi är dåliga på. För det är de områdena där vi inte är riktigt lika bra som vi har störst förbättringspotential och där vi kan hävda vår tätposition. Ett sådant område som regeringen har identifierat är inom artificiell intelligens och data. Vi är väldigt bra på att samla in data i Sverige. Vi har den kanske längsta meteorologiska dataserien i världen. Vi har en folkbokföring som slår egentligen alla länder i världen. Men vi är faktiskt ganska dåliga i Sverige på att paketera och distribuera data. Vi hamnar i botten i OECD-rankingen när det handlar om att paketera och distribuera data. Och det gör att vi är ganska dåliga på att byta data mellan offentliga aktörer och privata aktörer. Vilket gör att vi inte hämtar ut vinsterna varken i offentlig sektor eller i privat sektor av den här fantastiska skatten av data vi har. Vad har det att göra med en kommun då, kanske ni undrar? Jag tar samhällsbyggnadsprocessen, alltså bygglov och så, som idag är en väldigt hög grad analog process. Skulle vi digitalisera samhällsbyggnadsprocessen, då handlar det om att frigöra nyttor i kommunal och i privat sektor i över 20 miljarder kronor, kanske uppåt 40 miljarder kronor i nyttor som vi frigör. Men då krävs det att exempelvis lantmäteriets data görs öppet tillgängligt. Och ni vet, nu blir det så här teoretiskt när man säger data, men det handlar alltså om kartdata, geografiska data. Och varför gör man inte det då? 20 miljarder eller 40 miljarder vinster, det är otroliga summor. Ja, det beror ju på att, skulle jag säga, att Sverige, som man då tyckte på goda grunder, men som i efterhand har visat sig vara ett felbeslut, sa att lantmäteriet ska finansiera sin verksamhet genom att sälja data. Samma sak gjorde man ju med SMHI och några andra statliga verksamheter. För att öka finansieringen av verksamheten så fick man uppdraget från myndigheter eller från statsmaktens sida att sälja. Det gör att man drar in ett antal hundra miljoner på att sälja den här data. Och det gör det svårare att göra den här andra processen. Så då är frågan som vi nu jobbar och sliter med hårt. Hur ska vi få loss 200 miljoner i staten för att frigöra 20 miljarder i privat sektor och kommunal sektor? Och göra en bättre tjänst för medborgarna och spara pengar ute i våra kommuner. Och det är frågan. Och då tror jag att vi också måste se på något sätt över tid på att få in intäktsströmmar från de platserna där nyttorna frigörs. Helt enkelt kanske ha avgifterna där istället för att frigöra de här enorma resurserna. För det är inte ett alternativ att dra ner på lantmäteriets resurser
och därmed få sämre kartdata eller sämre geografisk information. För det skulle ge ännu högre samhällsekonomiska kostnader. Ett annat sånt område där jag tycker att vi har varit dåliga på att samla in och utbyta data är patientdata. Det är kanske den känsligaste datatypen vi har. Men jag tycker det är väldigt, väldigt konstigt att vi i Sverige 2018, om man vill veta exempelvis om man har blivit vaccinerad, var kollar man det? Jo, då får man gräva i någon byrålåda efter något gult kartongpapper som någon läkare eller någon sjuksköterska har stämplat. Och ofta har man ju varit på en vaccinationscentral och har fått ett sånt här gult papper och så varit på det andra. Sen kommer man inför sin långresa och så ska man vaccinera. Ja, vilka vaccin har du? Frågar sjuksköterskan. Och man bara, Och det är väl ganska självklart att det där leder till övervaccinering. Eftersom man vill ju inte chansa att man tog gula febern där för 6 eller 7 år sedan. Och det där måste vi ordna upp. Och det här är bara ett litet exempel. Höjer vi blicken ännu mer när det gäller patientdata och tittar på relativt enkla saker. Prostatacancer. Någonting som är svårt att screena än så länge. Vi hoppas att det blir lättare att screena. Och när du har resultaten av den här screeningen vi har idag så är det extremt viktigt att du har historien bakåt. För har du inte det så är det väldigt svårt att feltolka de här data. Men har vi ett samlat patientinformation? Nej. Så tack vare att vi inte har det så är det väldigt många människor som felbehandlas när det gäller prostatacancer. Som tvingas till ingrepp trots att de kanske inte behöver det. Eller där man inte gör ingreppet tack vare att man skulle ha behövt det. Så vi behöver en samlad patientdata. Det betyder att vi måste göra det mellan privat och offentlig sektor när det finns behandlande läkare. Vi måste göra det mellan olika regioner. Och vi måste göra det på sånt sätt att individen känner att den har makt över data. Att det är grunden individen som äger sin data. Jag brukar prata om en kapsel för data i min vision. Som man kan välja själv hur man vill dela med sig. Och då, folk har väldigt svårt att se en kapsel framför sig. Så tänk er en byrå istället. Så kan vi andra få nörda in oss i kapslar. Och så i den här byrån så samlas den informationen som byggs upp om er. Oavsett om det är till sociala medier sen, eller om det är till myndigheter eller om det är till andra privata företag. Så det är så vissa lådor i den här byrån kanske ni vill dela med er helt fritt. Som behövs för det vardagliga livet. Andra lådor är ni beredda att byta mot att ni får tjänster tillbaka av Facebook eller Twitter och sociala medier. Ytterligare andra lådor här säger ni, det här är min information. Det här är inte jag beredd att lämna med mig av någon. Det är bra att den produceras, den här datan. Men det är min och ingen annan. Och så tycker jag ska vara visionen. Du ska äga den data. Du ska bestämma villkoren på hur den ska delas med dig. Hur den ska delas. Dock med ett undantag. Jag menar att det kommer att finnas data som är så viktiga för samhällets hela funktionssätt. Och vår möjlighet att utveckla välfärden. Att samhället ska säga, den här datan, den avanonymiserar vi och vi garanterar processen för att avanonymisera det. Ingen kommer att kunna återknyta den här datan till din person. Men den här datan är så viktig för att kunna behandla sjukdomar, för att ta fram nya behandlingsmetoder. Så att vi kommer att samla in den här datan och använda den för medicinsk forskning eller annan forskning på ett aggregerat plan. För gör vi det vet vi att vi kommer kunna behandla sjukdomar innan de har uppträtt. Vi kan sätta in förebyggande behandlingar eller metoder och spara så mycket lidande för så många individer att vi är inte beredda att ge dig bestämmanderätten över den här datan. Däremot så kommer vi garantera att den aldrig går att knyta till din person. Men den aggregerade informationen behövs för forskning. Så tycker jag man ska resonera kring data. Och jag tycker att vi ska vara stolta över den tätposition som Sverige har. Men vi ska också vara väl medvetna om att vi behöver springa kanske fortare framåt för att klara och behålla den här tätpositionen. Och ska ett litet land längst uppe i norr vara bäst i världen, ja, då kräver det att ni samarbetar. Det är det enda sättet vi kan vara bäst på.
Något sånt kanske. Ja, tack så jättemycket Anders Ygman. Stå kvar en minut. Maria Stellinger Ernblad, digitaliseringschef i Malmö stad. Vad är dina tankar om det du hör här nu från Anders Ygman? Jag delar jättemycket den bilden som Anders målar upp. Och, vi är i en tät position och vi tittar på hur vi tar till oss ny teknik i våra privata liv. Swish, BankID och annat. Så är vi verkligen bra och snabba på att göra det. Men ibland är vi lite dåliga på att kapitalisera på det offentlig sektor och bygga den typen av tjänster som medarbetarna kan använda. Medarbetarna och medborgarna, för det är faktiskt medarbetarna också. Vilka system ska de jobba i? Det var en panel här innan som pratade om kompetensförsörjningen. Vi kräver idag av våra medarbetare att de ska arbeta i olika typer av system för att kunna hjälpa medborgarna. De måste vara användarvänliga, de måste fungera över gränserna. Det kan inte vara en massa olika inlogg här och där. Sen en annan sak som också är viktig, det du tog upp, det är finansieringsprinciperna. De är likadana för oss i kommunen ibland. Att, ja, men hur ser vi till att en investering här görs fast den ger mest effekt i den här andra delen av verksamheten? Det tror jag vi alla klurar på att hitta nya modeller för att kunna hitta hållbara ekonomiska modeller för att kunna jobba i det här nya landskapet som det här är. Så att, jag delar mycket den bilden som du målar upp. Men jag vill också att vi i Malmö tar ytterligare kliv till att faktiskt realisera och förverkliga detta. Och att vi gör det i hela Sverige. För där är vi inte riktigt än i offentlig sektor. Mycket gjort i privat sektor, men inte riktigt i offentlig sektor. 70% av medborgarna förväntar sig bli bättre bemötta digitalt än vad myndigheter, kommuner och landsting gör. 70% av myndigheterna, eller 70% av människorna, det är en ganska stort missnöje som finns med hur man möter. Mm. Sen finns det ju otroligt bra exempel också. Hur många här inne deklarerade digitalt i mig? De allra flesta. Jag hade Schweiz digitaliseringsminister på besök och så frågade henne hur många deklarerade, för det var precis när vi höll på med deklarationen, hur många deklarerade digitalt i Schweiz? Noll. Vi har en hyfsad position. Mm. Och där skyfflar de fortfarande papper och samlar in dem i stora träklådor och transporterar dem över landet. Något som ju nu är helt otänkbart i Sverige. Och vi måste göra det där på en massa andra områden också. Och utgå ifrån nyttorna längst ut. Och göra det med ögonen för de som ska använda. För vi har haft så många exempel på digitalisering som har börjat uppifrån och som har gått åt skogen och kostat otroliga resurser. Jag vet inte, jag bor ju i en kommun lite längre norrut i Sverige, i Stockholm. Som har, jag tror de har investerat, hur många hundra miljoner är det idag när det gäller skolplattformen? 900 miljoner kronor i en skolplattform. Då tänker jag, de har verkligen fått state of the art. Jag har försökt använda den här skolplattformen för att boka ett tid för föräldramöte, för det var en av funktionaliteterna. Vet ni hur det slutade? Läraren ringde hem till mig och sa, snälla Anders, kan inte du skriva upp det på lappen i klassrummet som alla andra? 950 miljoner i sjön. Ja, men det är ju uppenbart att det finns saker vi behöver jobba på. Vi vet att Anders Ygman, du har mycket på agendan idag, så du ska få rusa vidare till nästa punkt. Och då ska jag ge en stor applåd. Tack så mycket. Tack så mycket. Och vi ska bjuda upp våran panel. Maria är ju redan här, så jag bjuder upp Anna Eriksson, generaldirektör på DIGG, Sveriges nya myndighet för digital förvaltning. En stor applåd. Och så ska vi bjuda upp Anna Fällender som är grundare av AI Sustainability Center, som alltså jobbar med ansvarsfull utveckling av artificiell intelligens. En stor applåd. Ja, Anna Eriksson, utifrån vad du har hört här nu då, från regeringens satsningar, Malmö stads ambitioner, vad är det ni på DIGG då? Vad är det ni kan och ska och vill bidra med för att ta Sverige till toppen här nu i digitaliseringens möjligheter? Jag börjar säga att jag tycker det har varit väldigt roligt att lyssna på Maria och det som hon säger kring Malmös ambitioner i det här. För jag håller med om väldigt mycket. Jag satt också och funderade på vad blir det här för panelsamtal. Jag bara håller med hela tiden. Men jag tror just det här, alltså det handlar ju väldigt mycket om att digitalisering är ju någonting som förstärker liksom det vi gör. Alltså det är ju en verksamhetsutveckling som vi alltid hållit på med, och nu har vi teknik som vi har inne i den liksom, så att vi kan liksom skapa det här framtida samhället. Men det kräver ju då att vi liksom har, alltså allting handlar ju om data, så det kräver ju väldigt mycket liksom då, hur hanterar vi data, hur utbyter vi data och sånt. Och det som Maria nämnde bland annat är just att vi behöver gemensamma standarder.
Och där har vi på DIGG en roll att liksom vara den som ska leda det arbetet och ta fram det inom många, just när det gäller det här datautbytet. Så det är ju en viktig del. Jag tror också just när vi pratar om det här med att framtiden, att vi faktiskt behöver en annan, vi behöver en mer detaljerad bild än att vi ska vara bäst i världen. Vi måste liksom ha en bild av vad innebär det egentligen, så att vi alla liksom kan hjälpas åt och säga okej, då bidrar jag med det här, eller då jobbar jag på det här sättet. Och här tänker jag också att DIGG har en roll att på något sätt se, kan vi leda det arbetet tillsammans med alla andra inom det offentliga och medborgare och privata, att försöka visa upp den bilden, liksom ta fram den bilden så att vi har någonting att satsa mot. Ja, men det är ju liksom, ni ska liksom leda det här arbetet med att liksom skapa samverkan, för det är det som behövs. Och AI Sustainability Center, ni samlar ju en rad aktörer inom en massa olika områden för att liksom se hur kan vi göra den här digitaliseringen på ett etiskt sätt och undvika att ramla i fallgropar. Kan du beskriva, vad är det här för fallgropar som vi riskerar att springa rakt i när vi vill öka farten här nu då? Det kan jag göra, Elin, men får jag först kommentera Ygeman? Självklart. Jag tror... Sverige är ju så kallade leading lagger, så jag håller med Anna. Vi måste definiera, vad kan vi bli bäst? Vi kan inte konkurrera med Kina och USA när det gäller att bli världsledande på artificiell intelligens. Vi behöver jobba med vissa vertikaler. Offentlig sektor är en lågt hängande frukt, för vi har data och tillit. En annan är transport. Men jag hävdar att vi kan bli världsledande då på den andra sidan av myntet. Det vill säga att mycket av, nästan all forskning går till ingenjörssidan av AI, och den andra sidan är ju den humanistiska delen av AI som vi fokuserar på. Det gör vi i centret med en så kallad sustainability lens. En lens som tar hänsyn till det tekniska, legala, sociala och etiska perspektivet. Och vi i centret jobbar då med akademin, offentliga aktörer, privata aktörer, startup-sektor, för att mäta, identifiera och styra hur artificiell intelligens skalar i en bredare etisk och social kontext. Därför att teknologin rusar nu, så att vad vi ser är att det är nästan så att det blir en självklarhet att all teknologi är bra och vi ska implementera det i existerande affärsmodeller så långt det går. Men vad som händer är att det blir en ny typ av förorening eller negativ externalitet som kommer ur det här, de här effektiva affärsmodellerna på speed, när algoritmernas målvariabler ofta är ökade klick och engagemang och vinst och försäljning. Och i offentlig sektor så kan man spegla det med att ja, vi vill ha effektivitet, vi vill ha transparens och vi vill ha tillit. Men maximera effektivitet, då, om man inte har transparens och förklarbarhet, så kan det göra avkall på medborgarens förmåga och känna tillit och därmed dela med sig av sin integritet. Så att om vi ska nu leda i offentlig sektor så behöver vi bygga upp och backa upp utvecklingen med den etiska och sociala sidan och innan agera proaktivt för att undvika de här fallgroparna. De har jag tillsammans med bland annat Stefan Larsson på Lunds universitet identifierat. Och det handlar först om, för det är ju det här molnet av, det mörka molnet av föroreningar som leder till de här riskerna som är diskriminering, integritetskränkningar och att man manipulerar på svagheter och beroende. Det handlar om att dels så finns det en risk för att man oavsiktligt hamnar i missbruk av data. Alltså man använder medborgarnas data. Även fast man följer GDPR så kan AI skapa intelligens som är integritetskränkande. Och Stefan brukar prata om integritetsparadoxen, att här är vad jag upplever är min integritetsgräns, men de digitala fotspåren är något helt annat. Sen har vi en annan kategoriserat, en annan oavsiktlig etisk fallgrupp, när hen som programmerar ska försöka tolka varje organisation och eller de flesta har etiska värderingar. Och så ska man försöka intuitivt som programmerare tolka det och försöka förstå hur skalar det här upp i en bredare social kontext. Och den,
den kompetensen finns inte just nu. Och en annan fallgrop är att när AI appliceras för snabbt och är för omoget. Och det har vi ju exempel på vissa regeringar som använder ansiktsigenkänning som diskriminerar vissa typer. Och det leder ju till att vi behöver, som vi jobbar med i centret, ha en så kallad market readiness. Att nu har vi testat, och där jag blir så otroligt glad när Maria öppnar upp för sandbox-exempel, att vi kan testa och pröva. Vad händer om vi ruckar på det här regelverket, så vi skulle kunna mäta att här går gränsen. Nu är den här certifierad mogen enligt de kraven. Och sen den sista etiska och avsiktliga fallgruppen är när datan inte reflekterar verkligheten eller den önskade verkligheten. Och det här handlar ju om att de fördomar, eftersom algoritmer jobbar på historisk data, så förlängs fördomar in i framtiden. Och på samma sätt som man kan filtrera den här datan för att undvika det, så kan man också stärka upp och snabba på det som är bra. Så att människan ska leda AI och inte tvärtom. Det är inte så att det kommer mot oss och vi behöver stå handfallna. Och singulariteten och när robotarna tar över, det är långt framme. Men när vi applicerar artificiell intelligens ska vi göra det proaktivt och tillsammans. Just det. Ja, men Maria, Anna pratar ju här om det här just med data. Vi måste bygga tilliten. Hur får vi liksom med medborgarna på det här tåget och skapa den här utvecklingen liksom tillsammans också med medborgaren? Nej, men jag tror att det är medskapande till exempel. När vi nu tittar på, som inte är en AI-funktion, men vi tittar på hur kan vi automatisera delar av försörjningsstödsansökan. Då djupintervjuar vi folk som faktiskt har ansökt om försörjningsstöd och är inne i den processen för att se, ja, men hur upplever de det? Vad är det de behöver för att detta ska bli bra? För vi kan sitta och bygga de här tjänsterna som vi tycker är jättefiffiga, men vi bygger alltid dem utifrån vårt perspektiv, och det måste vi sluta med. Så ett medskapande från medborgarna och en lyhördhet för vad det är de behöver. Och sen så tror jag på den här etiska diskussionen i våra organisationer. Vi som är chefer inom offentlig sektor måste kliva in i den diskussionen, föra den med våra medarbetare. Och den här tilliten som vi har ifrån medborgarna, vi måste ännu mer nu verkligen förvalta den som den jättegåva det är som vi har fått ifrån medborgarna. Mm. Och där kräver mycket visualisering, tror jag, från oss. Vi har pratat en del om det, du och jag, Anna, kring att, men vad är det vi gör? Varför ska vi digitalisera? Vad är AI för någonting? Vilka beslut är det som fattas? Det kom en undersökning från SOM-institutet nyligen där många var negativa eller skeptiska till det här med automatiskt beslutsfattande. Men precis som Anders Ygeman pratar om, ja, men vår självdeklaration, den har vi haft hur länge som helst, och den samlar vi in data från olika ställen så vi slipper göra det själva. Vi måste liksom visualisera varför vi vill ha den här datan, vad är det vi vill göra med den, så att vi kan få det där förtroendet ifrån medborgarna. Anna? Sen tror jag också att det är viktigt att algoritmet på stora datakällor, där behöver man också titta på de här riskerna, vilka typer av, hur stora de är i olika sektorer. Så att om ni har upphämtning eller ni vill effektivisera givet patientdata. Alltså man kan inte, om regelverket öppnar upp eller slår till för trubbigt, så riskerar vi att hamna snett. Antingen hämmas innovation eller så leder det till fler diskriminering, integritetskränkning och så vidare. Så att vi behöver fördjupa analysen i de legala aspekterna på olika sektorer för att kunna manövrera rätt grad av innovation och minska riskerna. Är du med att vi kan inte bara... Vissa saker kan öppnas upp väldigt. Precis, vi kan enkelt. Inte ha regelverk som slår liksom fel, eller som slår för brett kanske, utan det måste kunna finnas en öppenhet i regelverket för de situationer där det kanske inte är så integritetskränkande som medborgarna kanske upplever, eller? Ja, något sånt. Ja. Men Anna Eriksson då, på DIGG, var... det efterfrågas ju liksom att det ska finnas liksom gemensamma standarder. Vi ska bli bättre på att liksom, paketera och distribuera data så att fler kan ta del av den. Och så här. Hur ska det arbetet gå till?
Jag först och främst vill säga att det måste göras tillsammans. För att de som kan datat, det är ju väldigt mycket de organisationer som hanterar datat idag och medborgarna själva när det gäller medborgarnas data eller företagens data på olika sätt. Så att det behöver vi ju göra. Jag är lite oroad för en sak och det är ju datakvaliteten som vi har idag. Att vi har rent så att säga, felaktig data eller att vi tror att data handlar om någonting som det inte gör. Så det vill säga att vi börjar använda det även innan liksom AI, att vi använder det i automatisering på fel sätt och får ut helt fel resultat. För det kan man ju titta, om man tittar historiskt så har det ju alltid varit så när man tittar inom organisationer och pratar om business intelligence-system och pratar om ekonomisystemen och kunddata och så vidare, så är det första man blir varse när man försöker implementera någonting sånt här över tid har ju varit att fast datat stämmer ju inte riktigt och det är fel i data. Och jag tror att det finns även liksom i den data som vi hanterar liksom i det offentliga så finns det ju olika typer av brister i det. Så det tror jag är en viktig del att redan idag verkligen fundera på vad är det för data vi har och vad är det för kvalitet på den? Innehåller den rätt saker och hur enkelt är det? Vi samlar in väldigt mycket data. Vi kanske gör onödigt krångligt vissa lägen vilket gör att för att spara tid så, som medarbetare så förenklar man lite. Man väljer någonting i rulllistan som man tror är ungefär rätt eller som står högst upp för att det ska gå snabbt. Och sen så tror vi sen att vi kan lita på den datan. Så att jag tror att mycket datakvalitet blir en viktig fråga där. Mm. Och det, vi måste liksom känna vår data på olika sätt för att liksom börja se. Sen så tänker jag att för att verkligen... Det handlar liksom om att jobba både från alla håll egentligen. Vi pratar om data och dialogen liksom med medborgare, invånare, företagare. Men sen måste vi bygga den här gemensamma plattformen där vi faktiskt kan utbyta data. Som finns delvis sektorsvis men inte liksom över helheten. Och där finns det mycket olika så att säga, infrastrukturblock som vi behöver ta fram. Och som vi jobbar med att definiera just nu då, för att kunna bygga. Ja. Jag avbröt inte dig, va? Nej, jag fortsätter. Jo, alltså det här skedet vi är i nu, i digitaliseringen, det är ju det skede när mogna teknologier korsbefruktas. Och det blir nästan som en våg när den smarta staden, den smarta bilen i den smarta staden och det smarta hemmet, med all den typ av service och aktivitet och transaktioner äger rum. Så att antingen så jobbar vi med data strukturerat, förbättra kvaliteten på det och också förbättra analysen kring fallgrupperna om vi delar nu proaktivt. Annars kan det nog slå, för känner inte ni det också att okay, vi har pratat om det här så länge nu. Alltså när jag gick på Handels 96 så... Mikael Dahlén, han med svarta naglar. Känner ni till honom? Han var då min lärare i marknadsföring 96. Och då pratade han om det här smarta kylskåpet som skulle känna av när... Och vi trodde det var runt hörnet. Och det är ofta det som händer med teknologiska paradigmskiftet. Det är, man överskattar på kort sikt och underskattar på lång sikt. Och nu är vi snart där. Så att det är hög tid. Det är hög tid. Jag är så glad att du nämner just det här. För det är ju grundbulten för att sen behöva... Eller sen titta på olika risker av missbruk av data och vilka regelverk som behövs. För just nu är GDPR bara... Ibland en falsk känsla av trygghet. GDPR är ju bara liksom starting point. Men Maria, vad liksom, från Malmö stads sida då, liksom, vad är det ni är villiga att göra nu? Då, liksom, för att ni är ju ändå, liksom, du sitter ju i en situation där ni ska bygga upp. Hur ska ni samla in data? Hur ska ni liksom, erbjuda den här servicen? Vad ska du göra rent konkret nu då, liksom, för att vi ska komma framåt mot den här ambitionen med att bli bäst i världen? Men vi gör flera saker på en gång såklart. Vi jobbar mycket med att se hur kan vi säkra data. Det är en jätteviktig del. Hur kan vi se till att den håller den kvaliteten så vi vågar använda den för ett datadrivet ledarskap. Därför i ett datadrivet ledarskap så kan vi faktiskt kanske fjärma oss från våra ingångsvärden, vad vi tror om saker och se vad som faktiskt fungerar. Men det kräver ju att vi har kvalitet i datan, det kräver att vi pratar etiska frågor, det kräver att vi vet vad det är för algoritmer vi skapar om vi börjar använda det. Och det är, om igen, det är faktiskt det här samtalet i organisationen. Vad gör vi av detta? Och där olika kompetenser behöver samlas. Det är inte de, vi kan inte lägga det i händerna på folk som kan skriva algoritmerna, utan vi måste vara med och engagera oss där och se, ja, men vad händer när vi gör så här? Vad blir slut?
resultatet. Så det är väl en sak vi gör med säkra data, har det här samtalet om etiska frågor och så vidare. Och sen så också har vi ju precis handlat upp en plattform för öppna data där vi jobbar också tillsammans med andra städer i Sharing Cities för att se hur kan vi tillgängliggöra det här guldet som vi sitter på för att företag och organisationer också ska kunna använda det. För de kan ju ibland se saker som vi inte ser med våra ögon och vara med och driva utvecklingen i staden. Så det är väl några av de sakerna vi gör. Anna, det såg ut som du ville komma in där. Ja, för nu är Anders Ygeman inte här. Men vi kan ju inte stå här alla tre och tycka likadant. Jo, vi måste ha någon fiende, va? Nej, jag säger inte att han är fiende, men så här, om det är så nu att han vill ha en kapsel, byrålåda eller en plånbok när vi hanterar våra egna data, då skulle jag önska att han står här och säger så här: det här ska vi möjliggöra genom att belysa vilka lagändringar vi vill göra, belysa i samverkan med medborgare, företag, stad och akademin, hur kan vi skapa det här? Alltså det är ju en vision vi behöver. Vi behöver starkt synligt ledarskap så att vi kan hacka in i en målbild av att vi faktiskt äger och bestämmer. Och GDPR är ju tänkt att göra just det, att ge makten till medborgare och konsumenter kring sin integritet. Men det har ju visat sig svårigheter både i dess tolkning och hur man faktiskt straffar företag som inte beter sig. Så att jag vill ha mer starkt ledarskap. Hur ska vi komma dit och vilka lagändringar behöver vi då för att öppna upp? För att om inte Ygeman visar vägen, så vem ska göra det då? Just det. Mm. Men vill du ge en kommentar på det? Nej, bara... Han är inte i rummet, då får du förklara honom. Nej, jag vet. Nej, det tänker jag inte. Det tänker jag inte göra, det får han göra själv i ett annat sammanhang. Nej, men det öppnar bara upp en tanke hos mig, det du säger. Därför att det som händer när det gäller lagstiftningen från vår sida ur ett kommunalt perspektiv och även i vår samverkan med myndigheter, det är att vad vi gör nu i den här frågan som du ställde och där vi har med medborgare som är medskapande med det vi ska leverera, det är att då sätter vi medborgaren i centrum. Och då blir det ännu tydligare att de här silosarna vi har byggt upp och som skyddas, där den här byrålådan, ja, den är ingen bra byrålåda faktiskt, för att den är inte ens en byrålåda utan det är låsta fack överallt. Det stämmer ju inte överens med det som vi faktiskt behöver leverera och det som medborgarna förväntar sig. Och visst, kapselsaken är bra, men vi måste, precis som du säger, vi måste göra det också. Och det ställer helt andra krav just här. Men har vi detta fokus med att vi har medborgaren i centrum, ja, men då kan vi också bygga bra tjänster. Och vi behöver heller inte tappa bort det här viktiga med integriteten och säkerheten. För den är ju lika viktig, om inte ännu viktigare, när vi delar data för att medborgaren ska få en ännu bättre service eller att vi ska kunna leverera livsviktiga frågor inom sjukvård och annat. Det är dags för oss att börja avrunda, men jag skulle vilja ställa frågan också till Anna Eriksson. Vad är det liksom ni på DIGG nu då? Vad, liksom rent konkret, vad är det liksom ni ska göra nu? Ni är ju rätt nya, liksom, ni drog igång i september, men vad är det ni liksom kommer jobba stenhårt för, liksom, för att bidra med eran bit? Liksom? Ja, jag tänkte ju säga att ja, men det är alla andra som ska göra. Men vi ska bidra med förutsättningar. Jag tror att en viktig förutsättning är det vi pratat om här. Det är liksom, vi måste ha en bild av vart vi ska. Vad innebär det för någonting? Vad är det här framtida samhället? Så att vi både kan jobba med så att säga, säkerhets- och integritetsfrågor och vad ska jag säga, kompetensfrågor, så att det finns en tillit till det samhället. Annars kommer vi aldrig att kunna bygga det. Så det tänker jag är en fråga som vi behöver ta. Vi har ju också ett uppdrag att bistå regeringen inom området. Så jag tänker att det blir vårt viktigaste uppdrag här, att bistå regeringen inom det området. Ta fram målbilden tillsammans. Och Anna Fellende, vart kommer ni in här med Sustainability Center? Vad är det liksom, du tänker att så här, ni rent konkret nu för att nå den här, liksom, den här ambitionen och underlätta det här arbetet. Då, som, det finns hinder, det finns behov som behöver, som liksom Ygeman och regeringen behöver ta hand om. Men vilken bit är det som du tänker att här kommer vi komma in och liksom verkligen bidra på bästa sätt? Vi är på hur. Så vi hjälper företag. Vi hjälper företag att bibehålla de etiska värderingarna i AI-applikationer och hur den skalar. Vi hjälper företag att undvika och se riskerna och fallgroparna. Vi ställer dem redo för uppkommande standard kring AI och etik. Och vi vill ju ge dem möjligheter och kraft att skapa konkurrensfördel med förklarbarhet, transparens och ansvar och styrning på ett ansvarsfullt sätt när det gäller. Så vi bara hur? Vi kavlar upp armarna och jobbar.
Fantastiskt. Tack så jättemycket Anna Fellner, AI Sustainability Center, Anna Eriksson, DIGG och Maria Stellinger-Ernblad från Malmö stad. Vi, stor applåd. Vi kommer ju faktiskt att tillsammans med en rad aktörer från näringsliv, från forskningen, från allt fler offentliga sektor, vi kommer ju sätta oss ner och hålla ett runda bordets samtal där vi, jag tänker att vi ska, vi lägger upp planen helt enkelt och ser hur vi ska komma vidare med det här och bli ännu bättre. Men med det så säger vi stort tack här från scenen i Öresundshuset och jag hoppas att ni får en fortsatt trevlig dag här på Almedalsveckan. Tack så mycket.